Vem gillar inte att somna till en vaggvisa? Om du tillhör dem och du har lätt för att somna så vill jag varna dig redan nu att jag kommer att spela en vaggvisa på slutet här. Och om du sitter i bilen och lyssnar så snälla, snälla, somna inte vid ratten. Okej, det var varningen. Då är den ur vägen. Nu ska vi prata om en vaggvisa som är skriven av en maskin. Men jag väljer att backa bandet först hela vägen tillbaka till 1909 när man för första gången formulerade teoremet om oändligt många apor. Som handlar om att om du sätter oändligt många apor vid lika många skrivmaskiner och låter dem hamra iväg slumpvis så kommer du generera all världens verk. Det handlar alltså om slumpvis skapande av kreativa verk. Sånt som vi normalt sett anser är förbehållet människor. Och det här teoremet det är jäkligt spännande. Man använder det egentligen för att illustrera hur någonting som teoretiskt är möjligt i praktiken är omöjligt. För så ser det faktiskt ut om man räknar på det där. Sen hoppar vi i tiden. Vi hoppar fram till 1988 när KLF skriver boken The Manual. Som faktiskt är en manual som beskriver exakt hur man ska göra för att skapa en listetta. Alltså hur musiken ska utformas och presenteras och vad som krävs helt enkelt för att ett musikstycke med nästan 100% garanti ska bli en listetta. Och det här har testats i praktiken. Det finns en del band som har byggt på detta, bland annat ett som samplade Abbas SOS. Bring Me Edelweiss heter den. Värd att lyssna på faktiskt. Såldes i 5 miljoner ex. Och det intressanta är väl kanske någonstans att om vi kombinerar det faktum att det är ganska ändå känt hur musik ska utformas för att tilltala oss människor och vi sen kastar lite slumpvisa apor på det där och kallar det för artificiell intelligens istället och bygger in maskinlärningsalgoritmer i det och arbetar med hur harmonier bygger på varandra och allt vad vi vet om hur toner och olika strofer harmoniserar med varandra. Så är det inte alls speciellt svårt att förstå att ett neuralt nätverk, en avancerad dator idag, kan skapa musik som faktiskt upplevs som väldigt tilltalande. Det finns ett företag som heter Jukebeat som har gjort skön konst av det här. För bara ett år sedan så var de med och vann en sån här startup-tävling med sitt koncept. Och idén är helt enkelt att de skapar unik musik till dig. Du talar om vilken genre du är intresserad av, hur långt stycket ska vara och lite andra parametrar. Och så häller du in det i deras webbgränssnitt och så för en relativt rimlig peng så får du tillbaka ett unikt skapat musikstycke för just dig. Som både handlar om kompositionen av det här stycket men också produktionen av det. Och det är jäkligt läckert. Och nu är det alltså ett företag som man säger ett hälsoföretag egentligen som har låtit beställa en låt ifrån dem som är en vaggvisa. Och de har också låtit beställa en vaggvisa ifrån en vanlig traditionell kompositör som heter Eddie McGuire. Och så kan man då jämföra de här vaggvisorna mot varandra. Det tänker jag inte låta dig göra här och nu utan då får du tomta iväg och lyssna på nätet istället. Men däremot så chansar jag lite grann att det här är upphovsrättsligt okej. Och så krokar jag på den här vaggvisan som heter kort och gott Lullaby efter här. Och det vi kanske ska fundera på när vi lyssnar på den här och inte somnar då. Det är att det som vi traditionellt sett har betraktat som ett väldigt mänskligt territorium, en mänsklig domän, alltså det kreativa skapandet, konstens skapande. Det ser vi nu på område efter område hur det utmanas. Google har ju tidigare till exempel levererat bilder till oss som är helt skapade av artificiell intelligens med maskinlärning i botten. Och det finns andra exempel på det och nu är vi alltså framme vid vaggvisor. Så fundera på vad dina framtida barn kommer att lyssna på när de ska somna. Om det är den gamla klassiska Byssan Lull eller om det faktiskt är någonting som är skapat av en maskin. Jag tycker själv att det här är riktigt, riktigt bra.